Vi ska bara lyssna. Nattläge. Hej Marcus. Måste du gå illa så? Nej då. Jag satt och läste serietidningar om till bina och lite. Sånt där, det är rätt imponerande. Jag klarar inte av det. Jag gick. Oj, oj, oj. Oj. Kolla om de har lämnat här. Fanta. Kanske någon som är på muggen. Så här ut, ser det ut att vara en väska på två. Klarar du att oss så här? Vad sa du? Klarar du att oss så här? Vad sa du? Tror du? Har du att oss så här? Ja, det är det. Vad borde du veta? Där är han! Där är han! Ah! Basket! Ja. Ah. Dun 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 dun! Men vad är det? Alltså nu då? Har du varit och shoppat med frugan eller? Nej. Jag sa det, visst är det här mer hippie än hipster? Det är hippie hipster. Men alltså det ser ju ut som Jubians skjorta. Rakt till. Det var jag som, vet du, nej, det här, hon var inte med och köpte den här. Och kavajen tog jag med henne till istället. Jag har bara fått smak för det kan man säga. Det blir alltid mycket bättre när man zoomar in. Hur varmt är det i Stockholm? Typ lika varmt. Skönt. Jag märkte när jag var uppe nu så här, det ligger inte efter alls egentligen. Absolut. Eller det är typ så här, vi hade kanske några, vi hade typ så här, vi har haft mer soltimmar här nu. Men vilka jävla sprutlur. Ja, men låt han räcka upp då, hörru. Kom igen. Hörru. Det här mina. Hörru. Ja, jag ska bara lägga dem här bort. Oh, vad nära den där var. Vad fint här. Det är inte din virvel, eller? De ligger där, jo. Okay. Yeah!
Jävla Svante. De biter ju sig ett tag där. Framförallt ifall de har vuxit till sig. Ja. Då får det bli lite infekterat. Jo, det blir det. Massiv, du är fet och gör runt kittet. Jag tycker att det är jävligt bra riggat. Det är så jävla snyggt. Det blir docusåpa på SVT Play. Lite reality. Här kommer folk vallfärdande. Yeah! Välkomna till solscenen. Det kom blod.
Tom, titta hit. Så det är s. Det här är ju ett av väntan på dig. Du är riktigt blå. Tom, ni är fan min hjälta. Ja! Vad gjorde du? Dom, vad gjorde du för någonting? Jag breakade alltså in när jag stod framför natten. Så det blir liksom en dokumentär. Du har blivit den jag är när. Jag kan sjunga sådär. Vi kan ta upp mikrofonen och så kan vi följa den i samma avstånd. Knut och så får den alltid spänn. Ta en fokus. Ska vi knyta knuten mer då? What do you think about Quinnis? Han vill inte prata med oss. Kan du sluta spela svår, din jävla fitta? Vad menar du? Kan rulla den? Nej, men jag. Du. Ska bara rulla den. Varför gjorde du så där? Vill du ha svåra bilder på dig själv? För jag kom på det, i nästa liv borde man bli manet. Du filmar inte.
är vi. Vi tar bort den där, för jag ska ta med... Vet du hur mycket du tar bort nu då? Ja, det är ju hela skiten. Ja, bam, badam, dum. Det där är första hängpuggeslag. Vi kan ju ha mjuk. Från och när micken ligger. Nej, men det är väl lägsta punchen man vill ha från den. Ja, precis. Bra, det är extra bra. För den här var ju skitmycket. Ja. Men det låter nästan som dessa grejerna. Det är liksom bara... Ja. Skit i det så länge. Och så kör vi bara... Jag vill bara ha hängpuken. Hitta en bra slag på hängpuken. Här ska vi göra. Sandet. Det låter okej, men det är inte så.
Ja, men jag säger det, jag har svårt med bas. Jag tycker det är skitsvårt. Campaign, cool the color of mayonnaise. I'm drunk and high at the same time, drinking champagne on the airplane. Spit rounds like a gun range, beat it up like Rampage. 100 bands, cut your girl, now your girl need a band-aid. Praise A, A1. Det typ så här. Ja, typ. Nästa! Jag hör att du dricker fler Bull. Klar! Klar! Är du klar? Jag är klar! Är du klar? Det är för fan vad dåligt. Sitt lura. Fantastiskt.
skulle ha hört i morse, det var en unge i trapphuset. Han skrek hallå mamma. Där, jag hörde igen. Kolla, det är ett mongobarn där. Där nere. Kom. Den här killen har fattat vad man gör med fritiden alltså. Det kan vara anledning. Hur fan blev den där spegelvänd? The two can be true if you let go of that pride. Yes, så. Ja, ta nu sången. Vad gör vi nu då? Ska vi köra, lyssna igenom och skriva en papper och penna? Ja. Nej, vi ska röka först. Ja, eller hur? Ta livet av mig. Eller hur? Men nu är det okej. Okay. Ja, men jag klarar inte av den där skit. Gissa då, eller någonting. Mm. För den vill inte av. Ja, där vill jag vara liksom så här. Den är ju fan sett. Ja, precis. Så vad som helst egentligen, bara så att du får lite mer. Mm. Unts igen. Sånt där. Ska vi bansa ut först och främst allt? Jag gör det. Vänta, jag byter plats. Kan jag fokusera på min pappplats? Kan du sluta putta ner den där? Hur svårt kan det vara? Den ligger ju precis vid fötterna. Ja, hur kommer det sig att varken jag eller Danne lyckas göra det då? För att ni har båda två vänsterfötter. Ja. Va? Sura öron.
öron. Sura öron. Hur man sura öron? Vad bra det går med minnen. Filmiska åkningar här. Vänta. Nej, jävlar. Flera dagar sedan. Flera veckor till mig. Varför? För jag har tappat allt mina ägodelar. Jag har ingen data. Svara då. Men skit i det då! Ja, den där kan du ge mig. Var vi klara med mixningen? Sko. Du.
du. Mon dieu, mon dieu. Mon dieu. Lite mer dött kanske. Wop. Let's go.